Jag heter Jan Lindberg och spelar bas i Date. Date har funnits i 15 år. Ja, jag är den enda som är kvar sedan starten. Under de här 15 åren så har vi spelat in 3 fullängds CD. Nu håller vi på med en ny singel som heter Jennifer. Och den ska väl dyka upp på nästa skiva. In your waving hand. Hör du ordentligt eller? Ja, den blue jeans and a white t-shirt tie-dyed. Vet du vad det betyder? Inte det batik? Batik. Här står jag alltså kär i en tjej i batiktröja. Ja. Det lät så. Ja. Date spelar ju kanske inte klassisk dansbandsmusik. Det de flesta tänker på när det gäller dansbandsmusik. Vi har den teorin lite grann att känner folk igen en låt, har låten spelats mycket på radio eller varit en hit någon gång oavsett när, så går den bra att spela ute på dans också, så länge den naturligtvis går att dansa till. Rent ljudmässigt så är vi ute efter ett lite country pop-aktigt ljud, gärna lite amerikansk radiopop. Hej, nu åker vi käka. Det man hoppas på i alla fall är att folk ska se att vi har kul när vi spelar. För det har vi. Vi har fruktansvärt roligt. Vi har verkligen världens bästa jobb. Och det hoppas man att det ska synas. Mitt mål med det här har varit egentligen att se hur långt man kan driva det. Vart tar det stopp liksom? Hur länge kan man hålla på? Och liksom, när tröttnar man? Och de har inte gjort den, så då får man väl hålla på. Nej, man får bara vara sig själv och hoppas att folk gillar det man gör. Man kan ju inte göra mycket mer än att vara sig själv, tycker jag. Vad bra sagt, Anders. Tack så mycket. Fint då. Chanser i tävlingen, alltså det vet man aldrig. Jag väljer inte att ha någon åsikt om det, eftersom det faktiskt är folket som ska få avgöra det, så låter jag det vara osagt. Men man hoppas ju naturligtvis att det ska gå. Det gör man.